Grattis, du försvarar ditt guld från förra året. Hur har dagen varit? Det är ganska jobbigt att köra tempo. Oavsett hur det går så är det väldigt jobbigt. Men jag hade väldigt bra ben och lyckades disponera loppet väldigt bra också. Så jag körde kontrollerat till vändpunkten och sen kunde jag liksom försöka gneta på ännu mer på vägen hem. Jag tror sista 10 hade jag väl nästan lika mycket watt som första 10. Vilket jag inte brukar kunna ha. Så det var bra. Och sen var det ganska svårt med vinden där ute. Och mycket stora delar av det fick man ligga och hålla i. Och det kändes som man låg helt på sidan liksom och trampade med ett ben ungefär. Så man fick vara koncentrerad hela vägen runt. Ja. Just det, du pratade om vinden. Hur har den påverkat? Ja, det är verkligen en skånsk bana. Det är öppet och det är åkrad och det blåser jättemycket. Så det var antingen kantvind från höger eller vänster mot eller med liksom. Men det var alltid svårt på något vis liksom. Det var ingen sån här skön, nu är det bara medvind eller motvind. Hur känns det att försvara guldet från förra året? Det är jätteskönt. När jag tränade igår på tempocykeln så tänkte jag kanske sista dagen nu då i mästartröja att jag skulle ha mitt vanliga klubbkit från mig idag då. Men det är jätteskönt att få behålla den ett år till. Jag har stor respekt för de här tjejerna och de är ju proffs. De flesta här i toppen och kör på heltid och Emilia har kört jättebra i år. Så att fortfarande kunna vara uppe och konkurrera på tempot är jättekul.